estando padre y dinero. Con el front march. Gör helt om halt. Framåt, sitt jättesnällt. Framåt marsch. Höger om halt. Framåt marsch. Vänster om halt. Gör vänster om en långsam marsch. Vinkla vänster. Vinkla höger. Gör helt om halt. Har vi vändningar på stället? Vänd helt om. Vinkla höger. Gör helt om. Vinkla vänster. Vinkla vänster och gör halt. Gör halt. Ja, visst. Vinkla vänster. Gör vänster om halt. Framåt marsch. Gör halt. Har vi stegförflyttningar? Gör tre steg vänster. Gör frontmarsch. Moment slut. Då är det nästa moment med sätta. Kan du sätta upp här nere? Här. Då har vi stå, sitt, ligg. Börja en framåt marsch. Kommentera. Stå. Kommentera.
Bara vinkla vänster. Vinkla vänster mot utgångspunkt. Vill jag göra något annat emellan? Bara dig i frontmarsch. Vinkla vänster. Gör en helt omkall. Bra, duktig pojke här. Tack, det räcker.